Märta Sten, vi är välkommen till lilla stolen. Sitter tack. Du bekvämt? Ja, jag sitter jättebra. Det är en mycket bra stol. Tack. Då kör vi. Vad tycker Miljöpartiet är det viktigaste som behöver göras för att göra skolan bättre? Alla barn är olika och har olika behov av hjälp. Då är det viktigt att skolan hela tiden kan fokusera på varje barn som det är och inte tro att man ska kunna göra lika med alla. Och hur ska barnen få den hjälpen då? Genom att vi lägger de pengar som behövs på de ställen där det behövs. Det är ju stor skillnad mellan skolor när det kommer till skolresultat och sådär. Vad vill ert parti göra för att det ska bli mindre olikt? Ja, då behöver man lägga mer pengar på de skolor där det är lägre resultat. Så att man inte tror att vi lägger exakt lika många pengar på varje barn i Sverige. Så mer pengar helt enkelt är svaret på hur skolan ska bli bättre? Mer pengar och framför allt att man ser varje barn som en individ. Och inte tror att vi kan bemöta varje barn, liksom ge varje barn samma hjälp. Är det inte så idag att man ska se varje barn som en egen individ? Idag är det, står det så i papperna. Men idag görs inte det fullt ut. Vad vill Miljöpartiet göra för att lösa klimatkrisen? Först och främst vill vi att vi slutar använda olja helt och hållet. Alltså bensin, diesel. Därför att det släpper ut så mycket växthusgaser och driver på klimatförändringarna så mycket. Men det finns ju länder som släpper ut mycket mer än Sverige gör. Borde inte de vara de som ändrar på sig att man ska påverka dem på något sätt istället? Är inte det viktigare? Jo, men om man ska göra det, då måste vi ju kunna visa att vi som har det bra ställt här i Sverige, att vi kan förändra och göra förändringar i vårt samhälle och visa att det går. Men det kräver att vi gör det tillsammans med andra länder. För annars kommer vi att sitta på varsin sida om bordet och säga nej, men du ska minska först, nej du ska minska först, nej du ska minska först. Och då händer det ingenting. Vad tycker ditt parti är det viktigaste man ska göra för att minska brottsligheten och öka tryggheten i Sverige? Ja, men två saker. Det ena är att vi behöver fler poliser ute i områden där många brott sker. Men samtidigt är det så att om vi inte vill att fler ska hålla på och skjuta varandra, ja, men då måste vi fånga upp de barnen i skolan och se till att de får den hjälp som de behöver, lite som vi pratade om precis, så att de inte blir lockade att gå med i ett gäng. Därför att annars är risken att vi visserligen sätter brottslingar i fängelse, men det kommer hela tiden nya. Vad är det viktigaste av de två? Att liksom ta fast de som gör brott nu eller att jobba liksom förebyggande, som man säger, liksom i förväg? Båda är lika viktiga. Vi måste ju få slut på skjutningarna nu, därför att det är människor som dör. Men vi måste samtidigt se till att inte små barn växer upp och hamnar snett och kanske sen då dras in. Det måste vi göra nu. Så därför måste båda de här sakerna göras samtidigt. Nu tänkte vi kolla hur bra koll du har på saker från våra tittares vardag. Uh-oh. Ja. Är du med på det? Ja, visst. Uh-oh, säger du. Ja, men vi testar.